morgon och välkomna till mitt kök detta årets första måndag. Och jag tänkte vi ska inleda året och veckan med en vegetarisk rätt. Jag ska nämligen laga en broccolisoppa som då är smaksatt med timjan och vitlök. Och den är krämig och jättehärlig. Och till den här soppan så ska jag också laga någonting som är en riktig favorit hemma i min familj. Nämligen pizzabullar. Och det är den snabba varianten jag ska göra idag. Så jag gör middagen på bordet på en ganska så kort tid. Även om det är då två olika saker som vi gör helt från grunden. Och det kommer bli supergott. Själva smaksättningen på pizzabullarna är egentligen en tomatsås. Men jag har nämligen förkortat den och gjort den lite enklare och genvägen heter tomatpuré. Så jag gör så att jag steker vitlök i ganska så generöst med olivolja lite snabbt. Och sen så vänder jag bara ner tomatpurén och så blir det själva smaksättningen till. Och så såklart oregano för att få till den här pizzasmaken. Smaksättningen till pizzabullarna är färdig. Det går ju ett nafs när man använder tomatpuré. Speciellt när man får steka upp med vitlök och olivolja så blir det riktigt, riktigt gott snabbt. Nu ska jag göra själva degen till pizzabullarna. Och det är helt enkelt en vanlig skånsteg. Men istället för smör så har jag i olivolja. Och det gör så att det också får den här lilla extra pizzatouchen. Så kommer jag rulla ihop, skära i bitar, lägga i bullformar, in i ugnen, 10 minuter. Klart! Och det som är i skånstegen är sånt som de flesta har hemma. Där är vetemjöl och sen så är det bakpulver som blandas ut med vetemjölet, lite salt. Och sen då så olivoljan som jag nämnde innan. Och sen så ska det också i naturell yoghurt. Och sen så bara, ska man bara röra ihop det här och så är degen klar att börja kavlas ut. Degen ska nu kavlas ut till att bli ungefär 1 cm tjock rektangulär form. Och sen så ska jag då fylla det med tomatfyllningen, strössla på ost, rulla ihop och sen lägga i bullformar och sen in i ugnen. Och de här pizzabullarna är underbart goda till de flesta soppor skulle jag säga och lyfter hela måltiden. Och nu så ska jag göra soppan i sig och det är alltså en broccolisoppa. Men förutom broccoli så ska jag också ha i lök och vitlök och timjan som kommer att smaksätta det här. Och så härlig crème fraîche som då ger en krämighet och lite syra. Nu ska löken och vitlöken svettas där tills den blir mjuk. Och så ska jag också ha i broccolin och den är bara att choppa upp. Nu får broccolin också steka med här bara en lite stund för då blir det också en annan smak på den i soppan som blir väldigt, väldigt god. Sen ska vattnet i tillsammans med grönsaksfonden och timjan så får det koka upp tills broccolin är mjuk. Och sen kommer jag köra det här med stavmixer och sen i med crème fraîche och så får det hela ett uppkok och soppan är klar. Soppan är klar och middagen är på bordet. En riktigt god vegetarisk soppa med härliga pizzabullar som pricken över iet. Och receptet det hittar ni på mittkök.se. Och imorgon kommer Filip Poon hit. Missa inte det. Jag önskar er en jättehärlig måndag. Hej då!